har jag lärt mig ganska mycket. I've learned quite a lot. Får se hur länge jag klarar det. Let's see how long I can hold out. Jag blir aldrig som du, aldrig. Jag ändras hela tiden. Du kan göra med mig vad du vill, du når mig ändå inte. Say nothing. Cut a Säg värja inget. Kind of ovenous. Skär ett ljus. No, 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 ett no, sorts no, no. Warning and outside time. Nej, nej. Unforeseen. Varning och utan tider. Oberäknade. När det sker skulle så skedde inte som misslyckande. Själv där ju står. Men jag borde göra det. Not inward, no. Inåt, inte nej. Say collect. Säg samla råd och andra det. Ett förtvivlat, ett kanske. Maybe. I take yes, but what is closest? What's it called? Var är närmast? No. Det heter vad? Us, we, nej. Me, I. Oss, vi, mig, jag. Orden många, alltså ett. Obegripliga smärtan, kast.